Hejsan, Trine heter jag och jag är moderator under SEVA Dermatology Day den 26 oktober. Och nu, kära vänner, så har det blivit hög tid att anmäla sig till den här fantastiska dagen. En unik utbildningsdag där vi sätter fokus på det senaste inom dermatologins värld. Bland annat så kommer vi att starta dagen med att lyssna på fantastiska Aline Rodriguez Hoffman som ju väckte en hel del intresse under världskongressen i Bordeaux här om åren. När hon just pratade om betydelsen av mikrobiota från ett human- och djurperspektiv. Sen under eftermiddagen så kommer vi att krypa lite närmare just er vardag och låta er delta i tre lite mindre workshops där ni tillsammans med kollegor och likasinnade har möjlighet att delta i diskussioner och kreativa övningar kring specifika ämnen. Så passa på att anmäla er för det här kommer att bli en fantastisk dag och vi ser så mycket fram emot att träffa er den 26 oktober. Välkomna!